Hej, idag är det söndag och vi får fira gudstjänst igen. Vi sänder från Mälarkyrkan på Ekerö. Och det är samarbete med våran familjeförsamling Philadelphia kyrkan ifrån Stockholm. Ja, jag heter Martin Josefsson och jag är ju en del av Philadelphia kyrkan och har varit det i många år. Och nu bor jag på Ekerö och är med i den här församlingen Mälarkyrkan. Jätteroligt att ni ska fira gudstjänst med oss idag. Och vem är du? Jag heter Helena och jag är så glad att få bjuda in er i våran kyrka. Härligt. Och vi är jätteglada om ni skriver i kommentarsfältet var ni finns någonstans. Och efter gudstjänsten så finns det möjlighet att lite mera nära delta i ett digitalt kyrkkaffe. Och då finns det en länk i kommentarsfältet som man bara klickar in och är med och hamnar i ett litet rum med några stycken och kan samtala lite grann om vad gudstjänsten har handlat om. Och nu kör vi tycker jag. Vi börjar med lovsång och så kommer predikan. Välkomna! Hela jorden har
Varje vecka så skickas det in mängder med böneämnen och tacksägelseämnen till oss som församling. Vi är med och ber tillsammans och vi lyfter också några av de böneämnena nu i vår gudstjänst. Så var med och be tillsammans med oss och kom också ihåg att be för dina bro till tropersoner. Jesus, vi tackar dig för allt du gjort för oss. Som vi sjöng i sången, tack för att priset är betalt. Tack för att du tog allting på dig, Jesus. Tack för att vi får samlas tillsammans och fira gudstjänst idag. Tack för sommaren som är på väg. Hur vi kan se att livet växer i naturen. Att det får bli en påminnelse om också hur något nytt kan gro i våra liv, Gud. Vi vill be speciellt för de här människorna som vi tänker på nu. Som har olika behov i sina liv. Gud, vi ber för den här personen som kämpar med sitt företag. Där det är tufft, Gud. Du ser att det finns många människor i den här situationen. Vi ber att du ska vara med och leda och komma med kreativitet och nya idéer. Ber också för de här två personerna som har problem med sina kroppar på olika sätt. Om det är fysiskt eller psykiskt, Gud. Tack för att du griper in och är med dem. Jag ber att de ska få känna hur kraften kommer tillbaka. Hur deras kroppar blir hela. Vi ber också för den här lilla killen som blir mobbad i sin skola. Gud, var honom nära. Tack för att du älskar honom och är med honom varje dag. Gud, vi ber för hela den situationen. För de människorna som finns runt omkring. Gud, vi ber att rätt beslut ska fattas. Och tack Gud för att du kan komma in med din frid och med din glädje. I de situationer som vi tycker känns otroligt svåra. Vi lyfter upp alla människor som vi bär i våra hjärtan. Om det är människor som finns i stora behov. Eller om det är människor som vi längtar efter ska få komma närmare dig, Gud, på olika sätt. Vi ber specifikt för de bro till tro-personer som vi har valt ut. Du ser dem, vad de finns i just nu. Vi ber att du ska förbarma dig in i deras liv på olika sätt. Dra dem närmare dig. Och hjälp oss att kunna peka på dig när det är läge för dig också, Gud. Vi lägger den här gudstjänsten i dina händer och tackar dig för att du talar till oss. Amen. Kanske att det var något av de här bönämnena som tog tag lite extra i dig. Då vill jag bara uppmuntra dig att fortsätta be tillsammans med oss för de här bönämnena den här veckan. Och jag har en glädjande nyhet.
Succén är tillbaka, Allsång på Rörstrand. Nu på tisdag så kommer ett nytt avsnitt av Allsång på Rörstrand med en av våra älskade svenska artister. Kolla in det här. Hejsan Philadelphia kyrkan, mitt namn är Samuel Ljungblad. Jag sitter just nu i eran nya fantastiska kyrka här i Stockholm. Och anledningen att jag är här är för att jag ska gästa Allsång på Rörstrand den 1 juni. Så jag hoppas att vi ses där. Wow, Samuel Ljungblad. Det får ni inte missa. Nu på tisdag kväll på samma ställe där du ser den här gudstjänsten. Alltså på både YouTube och Facebook. Missa inte det. Vi finns nu i Mälarekyrkan här på Ekerö och vi är ju en av alla kyrkor som tillhör Philadelphia församlingen. Och jag vet att överallt i våra kyrkor så planeras det just nu för sommaren. För barn- och ungdomsaktiviteter, för att kunna träffas, för att kunna hålla igång. Varje vecka som går så möter vi runt om i Stockholm människor på olika sätt. Även om inte allt är som vanligt och som vi är vana vid så får vi på många olika sätt möta människor och hjälpa dem som behöver extra stöttning. Både här i vår stad och utöver vår värld i vårt internationella arbete. Så nu kommer vi ha en insamling till allt det som vi gör i Philadelphia församlingen. Var med och ge via Swish eller Bankgiro. Under tiden som du ger din gåva så får vi lyssna på en sång. Gud, vi längtar efter dig. Och den frihet som du ger. Som du är vår befriare. Se ditt hjärta för oss.
Jag minns precis var jag var någonstans. Jag var på Bromma flygplats. Jag hade tredelad kostym på mig. På bröstet hade jag ett flygbolagsemblem. Jag jobbade på Bromma flygplats. Det var september 2015. Jag går förbi pressbyrån och får se en kollega stå nästan så där handfallen. Jag ser att min kollega har tårar i ögonen. Hon tittar på en löpsedel. Och när jag ser vad hon ser så tar det bara någon sekund så är mina ögon fulla av tårar. På kvällen så skulle jag gå på körövning. Och när jag kom in i rummet var det som att alla pratade om den här bilden. Alla hade liksom... Det var som att den hade liksom... Folk hade inte kunnat värja sig, den bara var där. Och folk var berörda och när vi hade andakt efter körövningen så var det flera som liksom beskrev hur den här bilden hade liksom kastat omkull deras dag och hur de kände att vi måste göra någonting. Jag minns att det var min känsla också. Nu är det nog, vi måste göra någonting. Jag ska återkomma till den där bilden och den där berättelsen alldeles strax, men först vill jag läsa dagens bibeltext som är från Matteus evangelium kapitel 14. Jag läser ur Nu-Bibelns översättning. Och det vi ska ha med oss är, precis innan det jag nu ska läsa så har Johannes döparen blivit mördad. Johannes döparen som var Jesu vän. Det kan vi ha som en bakgrund. Jag läser från vers 13. Då Jesus fick höra vad som hade hänt åkte han iväg med en båt till en öde plats för att vara för sig själv. Men folket i städerna fick reda på det och följde efter honom till fots. När Jesus steg ur båten och fick se allt folk som hade samlats kände han medlidande med dem och botade dem som var sjuka. På kvällen kom sedan hans lärjungar fram till honom och sa: "Det är redan sent och det här är ödemark. Skicka iväg folket så att de kan gå in till byarna och köpa sig mat." Men Jesus svarade: "Det behövs inte. Ge dem mat ni själva." De sa: "Allt vi har är 5 bröd och 2 fiskar. Ge dem till mig," sa han. Och efter det här så utför Jesus ett matunder, en väldigt känd berättelse. Och vi har varit inne på den här berättelsen tidigare i vår i Philadelphia, men då från Markus perspektiv. Jesus har precis fått veta att hans nära vän har dött. Och han gör det jag tänker att vem som helst skulle göra. Man vill dra sig undan lite, fundera lite på vad som hänt. Få lite tid att sörja. Men trots det så är det som att människorna inte lämnar honom i fred. Alltså de vet ju om att Johannes har dött. De vet om att Jesus och Johannes var vänner. Men ändå så är de det här liksom, de är där framme och när Jesus kommer över till andra sidan så är de där och vill att han ska utföra under. De vill att han ska undervisa för dem. Okänsligt skulle man kunna säga. Och jag funderar på hur jag skulle reagera om jag var Jesus i det här läget. Förmodligen hade jag blivit sur, arg, kanske till och med lite stött och bett dem liksom lämna mig i fred typ. Men inte Jesus. Det står att han såg dem och uppfylldes av medlidande. Sina egna liksom bekymmer och känslor till trots så hade han liksom utrymme att ta in de här människorna. I mötet med människorna så blottläggs någonting fundamentalt i Jesu person och i Guds väsen. Nämligen medlidande och barmhärtighet. Det här som Jenny precis sjöng. Jesus, att vi vill se ditt hjärta för oss. Nu tillbaka till september 2015 då. Det vi alla hade sett den där dagen var en liten pojke i röd t-shirt. En liten pojke som hette Alan Kurdi. Och han hade hittats på en strand i Grekland. Där han tillsammans med sin familj hade flytt ett smutsigt krig på andra sidan vattnet i Syrien. Han hade slitits ur sina föräldrars armar. Och nu låg han med ansiktet i sanden. Med vågorna liksom lite sådär nästan ömt sköljandes över hans lilla kropp. Den här storyn är på inget sätt unik. Jag vet ju det, världen blöder. Det är vi ju fullständigt medvetna om.
Men vi här hemma i Sverige, vi hade den här gången inte hunnit titta bort. Vi kunde liksom inte värja oss, vi kunde inte byta kanal. Bilden var bara där, så plötsligt framför våra ögon. Och någonting enormt vaknade i många av oss. Alltså någonting kraftfullt. Jag minns det här flygbolaget som jag jobbade för. Vi fyllde ett flygplan, inte jag, men flygbolaget fyllde ett flygplan med förnödenheter och flög ner. Det togs massa initiativ. Människor i vår kyrka, bland annat här i Mälarkyrkan, tog in människor i sitt hem. Den här situationen och den här bilden var med och liksom bidrog till en ny rörelse. Någonting vaknade i oss. Jag lyssnade på Carolas sommarprat för några år sedan. Hon var en av dem som bara, jag måste göra något, jag åker ner. Jag vill tipsa om det sommarpratet för övrigt. Men efter ett tag så är det som det är. Några andra nyheter tar plats och den där bilden liksom glömdes bort. Varför tar jag upp den här bedrövliga bilden? Varför börjar jag på det här sättet? Är det liksom effektsökeri? Varför vill jag ens påminna oss om det här? Jo, för jag tycker att den gången blev det kanske tydligare än någonsin. Att när vi inte hade möjlighet att vända bort våran blick, när vi såg bara plötsligt, så väcktes någonting i oss som ligger helt i linje och som vi också hittar i Jesu person och i Guds väsen. Medlidande och barmhärtighet. Ofta när man läser Wikipedia så kanske man inte får supermycket gåshud. Men när jag slog upp barmhärtighet, för jag var lite intresserad av att se vad säger Wikipedia om barmhärtighet, så fick jag nästan lite gåshud. Så här står det. Barmhärtighet är enligt Bibeln det mest gudomliga hos Gud. Men också det mest storslagna hos människor. Det är den renaste återspeglingen av Gud i en människas liv. Och när vi läser om Jesus i evangelierna, så ser vi gång på gång att han drabbas av medlidande och barmhärtighet. Att när han ser människor så uppfylls han av det här och så agerar han på det. Jag kan bara ge några korta exempel. I Markus kapitel 6 så återges det här som jag precis läste. När han steg i land och fick se en stor skara människor, han såg dem. Han fylldes av medlidande med dem, för de var som får utan herde. Lukas kapitel 7. När Jesus såg henne fylldes hans hjärta av medlidande och han sa, gråt inte. Och så agerade han. Johannes kapitel 11. När Jesus såg hur hon grät och hur judarna som följt med henne grät, blev han djupt rörd och skakad i sin ande. Och så har vi såklart den barmhärtige samariten. En berättelse som Jesus ger som ett svar när en laglärd frågar, vem kommer få leva i evighet? Och då är Jesus det här exemplet på en man som hjälper en annan utan att ha någonting att vinna på det. Det finns fler exempel, men det är tydligt att barmhärtighet är en inre motor hos Jesus själv. Och i och med det konstaterandet så får i alla fall jag två frågor i mitt huvud. Fråga nummer ett. Hur har jag det egentligen ställt med min egen barmhärtighet? Hur har jag det med mitt eget medlidande? Och det är egentligen bara en fråga som jag själv kan svara på. Och som en liten plusmeny på det. Vad är det största hotet i mitt eget liv mot barmhärtighet och medlidande? Och på den frågan skulle det korta svaret förmodligen bli likgiltighet och apati. Alltså definitionen av likgiltighet är liksom frånvaro av sinnesrörelse. Och nu kommer någonting jag tänker är jätteviktigt att komma ihåg när vi pratar om likgiltighet. Den kommer inte direkt. Utan likgiltigheten är en följd av att jag gång på gång på gång vänder bort min blick. Det jag ska säga nu, det skäms jag faktiskt lite för. Men under en ganska lång tid så, när jag satt och kollade på TV, så kanske det kom ett reklaminslag eller liksom en
paus i filmen eller whatever. Så plötsligt så är det där bilder från Rädda Barnen när de vill ha våra pengar för att hjälpa människor i Jemen-konflikten eller någon annan svältkatastrof någonstans. Under flera år så stängde jag av direkt. Jag bytte kanal eller kollade i min telefon eller bara liksom mutade ljudet. För jag orkade inte hantera det jag såg. Alltså jag liksom stängde av. Men sen en tid tillbaka har jag bestämt mig för att när de där reklaminslagen kommer så ska jag stålsätta mig och så ska jag titta. Varför då? Jo, men för jag tänker att det finns en risk annars att jag gradvis förhårdnar i mitt hjärta. Och i den där långsamma processen så tänker jag ändå att det bara finns en slutstation och det är likgiltighet. Och vid den slutstationen finns det inget gott. Det finns ingen god frukt vid den stationen. Senaste veckorna så har vi pratat om Kristi himmelsfärd och förra veckan pratade Frida om pingsten och om hur Jesus lämnar och hur den helige ande kommer att ta sin plats. Jag tänker att Jesus bjuder in dig och mig genom den helige ande att vara hans händer och hans fötter här på jorden. Och när vi lär känna Jesus genom den helige ande så får vi ta del av hans hjärta för den här världen. Och du kanske tror att det här är flummigt och okonkret. Det är jättekonkret och det är jätteoflummigt. Det handlar om att älska människor och att agera utifrån den kärleken. Det är som att alla människor får en konkret inbjudan att liksom förvalta arvet från Jesus. Där han ger oss det perfekta exemplet på hur man är mot andra människor. Perfekt kärlek, perfekt barmhärtighet. Och det är en skatt och en gåva som vi ska vakta och vara rädda om. Tappar vi vårt mjuka hjärta så tappar vi en riktning i vårt liv. Ordspråksboken 4:23, ett av de mest citerade bibelorden säkert. Men där står det just det här att framför allt som ska bevaras, bevara ditt hjärta. För därifrån utgår livet, därifrån sätts en riktning för våra liv. För några veckor sedan så fick jag förmånen att vara med på en begravning i den här kyrkan. När en man som heter Henry Ståhlgren, som har varit en del av Mälarkyrkan under många år, fick fortsätta evigheten tillsammans hos Jesus. Han var en speciell man. Han och hans fru Anna-Karin, de har varit jättemånga år med sin familj i Afrika. Och fungerat där som missionärer och på olika sätt haft olika roller. Bland annat så var de i Rwanda några år efter folkmordet 94 och har gjort mycket saker. Och jag har alltid liksom, alltså jag kände inte Henry så väl, men jag har fascinerats lite sådär på håll av hans driv och hans liksom, hans sätt att hela tiden liksom leva för andra människor, inte bara i Afrika utan också här på Ekerö där han var del av en besöksgrupp på fängelset och sådär. Och så när man är på en begravning så får man ju liksom pusselbitar av en person, hur andra människor också har uppfattat honom eller henne. Och så var det på den här begravningen. Det jag fick förstå var att Henry var en sån där man som aldrig vände bort sin blick. Han såg alltid människor. I det café där jag just nu befinner mig med Ekerö torg bakom. Han var den som alltid tillsammans med sin fru. De tog varandra i handen och så gick de fram till bordet där någon satt ensam. Han var alltid den som såg människor som kom in för dörren. Och han hälsade och var intresserad. Han var en sån som såg människor. Alla pratade om det. Jag tänker att det där hör ihop. Ett mjukt hjärta, att vi inte får vända bort våran blick från människor. I september förra året var det 5 år sedan den där fruktansvärda bilden rullades ut i media som jag pratade om i början. Jag kom då, alltså i höstas, över en rapport från Rädda Barnen där det står att sen
Alan, pojken med den röda t-shirten, drunknade i september 2015, så tror de att uppskattningsvis mer än 700 barn har drunknat på Medelhavets stränder. Alltså det har bara fortsatt och fortsatt och fortsatt. Och det är ju såklart överväldigande. Det blir till slut till och med bara statistik. Och vad gör vi med det här liksom? Hur ska man tänka? Hjärtat går sönder och man vet inte vad man ska rikta det. 700 barn. Jag vill avslutningsvis bara ge två enkla och ganska korta punkter i form av liksom praktisk tillämpning som du får göra vad du vill med. Men jag upplever att Gud har lagt det på mitt hjärta och jag upplever att det är ett sätt för oss att hålla vårt hjärta mjukt när världen ibland känns överväldigande. Min utmaning till dig och mig idag lyder följande. Nummer ett. Vänd inte bort din blick. Utan när mänskligt lidande porträtteras framför dig, istället för att titta bort, bestäm dig för att titta och i samma andetag be till Jesus att han krossar ditt hjärta för det som ligger på hans hjärta. Be att du får ett mjukt och formbart hjärta så att du kan fullfölja det uppdrag som han har gett dig. Det är min första punkt. Vänd inte bort din blick. Det är ett sätt att hålla hjärtat mjukt och mata den barmhärtighet som Gud har lagt ner i varje människas hjärta. Nummer två. Gör för en vad du önskar att du kunde göra för alla. Den här statistiken som jag precis läste, 700, det är ju helt överväldigande. Det är så lätt att vi bara sätter oss ner och bara, det är för mycket. Men då tänker jag att det här att vi kan göra för en vad vi önskar att vi kunde göra för alla, det är en nyckel. Det är också en lögn att vi inte kan påverka. Du kan med ditt medlidande och din barmhärtighet vara till stor skillnad för någon. Vi kan vara skillnaden mellan liv och död eller hopplöshet och hopp. Jag tänker att det där fungerar både i det stora och i det lilla. Att få gå Jesu ärende. Att få vara som Jesus, det där som Jenny sjöng. Att vi får se Jesu hjärta för människor och liksom connecta upp mot det. Mina två punkter. Vänd inte bort din blick och gör för en vad du önskar att du kunde göra för alla. Vi ber tillsammans. Jesus, vi ber för våra hjärtan. Vi ber att vi ska ha mjuka hjärtan som är formbara. Hjälp oss att hitta en väg till ett större medlidande och en större barmhärtighet. Som på något sätt leder oss till att göra ditt uppdrag i den här världen, Gud. Du ser oss var och en, du vet vad vi bär på, vad vi brottas med. Hjälp oss att inse att vi, oavsett var vi befinner oss, faktiskt kan vara en välsignelse för människor i vår omvärld. Välsigna resten av vår gudstjänst, vi lägger den i dina händer. I Jesu namn. Amen. Det går en väg mot framtiden, det hörs en sång från himmelen. Det går ett folk från nöd och strid, från lidande till evig frid. Det går ett folk oändligt stort in i Guds stad. Take
Jesus mötte människor med barmhärtighet. Inte bara i de bibliska berättelserna, utan Jesus möter oss också här och nu idag. Med en kärleksfull famn och en varm blick så får vi möta honom. Kanske att du är med oss idag som aldrig har fått upptäcka det där. Som aldrig har vänt ditt liv mot Jesus och sagt ditt ja till honom. Fått upptäcka den barmhärtighet som bara finns hos Jesus. I så fall vill vi bjuda med dig och möjliggöra för dig att säga ditt ja till Jesus. Det är enkelt. Du kan göra det där hemma där du sitter idag. Och om du sen vill ha hjälp och stöttning vidare vill vi gärna få kontakt med dig. Du kan gå in på vår hemsida www.jatilljesus.se så kan vi få kontakt med dig och hjälpa dig vidare hur du kan ta nya steg i din relation till Jesus. Men kanske också att du som har varit med oss idag, precis som jag, sa ditt ja till Jesus för första gången för ganska länge sedan. Men känner att du har blivit utmanad av dagens predikan. Att möta människor på ett sätt som återspeglar den där barmhärtigheten som finns hos Jesus. Då skulle jag vilja skicka med i veckan att utmana dig. Att börja möta de människor som finns runt omkring dig. Och kanske tänka att du kan göra för en människa det du hade önskat att du kunde göra för alla. Nu efter gudstjänsten så har vi vårt digitala kyrkkaffe. Det är en jättebra möjlighet att få prata med någon mer om det vi har fått lyssna till och uppleva i den här gudstjänsten. Du hittar vårt kyrkkaffe på Zoom och det finns en länk till det här in till gudstjänsten. Så välkommen med och dela dina tankar och erfarenheter ifrån den här gudstjänsten. Innan vi avslutar så öppna ditt hjärta och ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig av sin frid. I Faderns, Sonens och den helige Andens namn. Amen.